Välkomna till min kanal. Idag så har jag tänkt slå världsrekord igen. Och den här gången så ska vi slå världsrekordet i världens längsta dab. Och jag tror rekordet är på typ 2 minuter eller något sånt. Men jag ska sikta för i alla fall 20. Jag kommer se ut lite så där, då ser inte ni min hand, och det är en stege här, men jag håller inte i stegen. Så vi får väl funka det där. Ja, det får funka. Så ja, this is it. Move it. Kan du hjälpa mig att starta tiden? Ja. Du klickar på den där knappen när jag börjar. Mm. Redo? Ja. Nej, men du kan inte... Förlåt. Okej. Hej. Hej. Jag slår världsrekord. Ja. Nu ska jag göra världens längsta dab. Hur lång är den? Världens längsta i 2 minuter. Vill du säga hej? Hej. 2 minuter. Det är väl ingenting. Nej, jag vet. Det börjar kännas lite fred. Movit, kan du sätta på musik? På din telefon? Nej, på din radio. Ja, förlåt. Vad är det här för musik? Vill du ha något annat? Vad är det för musik? Jag vet inte. Ja, jag vill göra något annat. Det är ryska något annat. Men som du nämner så har man Thank you.
Vänta, gå tillbaka. Gå tillbaka. Är det bra? Ja, visst. Vad sa du? Ja, det är bra. Okej. Ni hade precis Beyoncé med Me, Myself and I, och nu kör vi vidare med Sick and Say, Stay Here on the Scene, I'm Only Be Nothing. Jag svettas. Kan du dra några skämt för mig? Va? Kan du dra några skämt? Vänta lite bara. Vilken stad bör man besöka om man har många båtar? Jag vet inte. Köp en hamn. Nästa. Va? Ta nästa. Okej. Det börjar svida. Varför har golfaren med sig en extra strumpa ut på golfbana? Jag vet inte. Ifall han skulle få hole in one. Ja, ta nästa. Jag måste peta mig i ögat. Vilka människor tappar flest smörgåsar? Jag vet inte. Mac-användare. Ta nästa. Bagaren får ju inte bli medlem, men han kan få delta i mötet som gäst. Ja. Ska jag försöka leta upp andra skämt? Nej, det är inte bra. Ta dem som finns.
gick in på någon hemsida som 17 dåliga skämt som garanterar får dig att skratta mer än vad du borde. Ja, jag vill klara i alla fall 10 minuter. Men över 29. Jag tänker bjuda en zombie på middag. Jag lovar att han äter mer än gärna. Okej. Ta nästa. Sill. Jag vet inte. Han blev inlagd. Aj. Jag är ett bröt. Okay. Ja, men. Bra jobbat. 10. Hälften av din tid. Ja. Vad du tänkte göra. Kanske inte ska sätta så höga krav på mig själv. Nej, jag vet inte ifall någon annan kommer att försöka att slå dig. Så, det kommer att hålla. Ja. Jag lyckades inte nå 10 minuter, men... Nej, men 20 minuter med det. Men 10 minuter... är väl bra. Antar jag. Ja. Vill du säga något, Movits? Nej, inget speciellt. Nej. Är du imponerad? Eller, ja, det är... Är du imponerad? Ganska. Nu kan du skryta om att ha en brorsa som kan däba i 10 minuter. Ja, det kan jag. Ja. Tack för att ni har kollat. Vill ni se mer? Lite content, så får ni gärna lämna en prenumerant och donera lite pengar så kanske på en bättre webcam, för den här går ingenstans. Men tack för att ni kollat, prenumerera, gilla videon, kommentera vad jag ska göra sen härnäst, och så ses vi i nästa video. Adios.